Tunnel, två tunnel. Okej. Mål. Gömmer, spela tid. Nej. Spela tid. Oh my god. Till och nu eller någonting. Det är så vanligt med fakes på det här. Ja, där. Kan vi inte kort? Ja. Ja. Ja, sitter. Han är sitter. Han är vippingen. On plan. Ja. Nej, en sån har vi redan. Ja. Jävlar många såna de har. Ja. Bomben B. De verkar ha två till B. En till B. Ja, sista är B, sista B. Ja, ah, okej. Okay. Jag flashar på kortet ett par gånger. Han var mot kitchen där, kitchen. Mhm. Spännande. Så, är det här möjligt utan att göra ljud? Nej, det är inte. Du har fan inte hört det då. Du har kit. Här är till. En för den. Fint ED. Well, okej. Okay. Wow. Nej men kom igen. Mycket bra Kalle. Knull. Nej, åh oh, nej. Oh my god. Episk. Oh, dubbel disk. En sandbags. Jag får på en sandbags. Den är klart. Snyggt. Sitta där, ramp, ramp, ramp. Steppa. Hey, fan, Vega! AVPCT, AVPCT. Ja. Vad fan hörde jag honom? Jag har fått en plant. Bomb has been planted. Hyll. Ah! Så missade jag, han var i träd. Oj! Det är så jävla fint. Det är så jävla fint. Ja, det är vackert. De var på båda låga, men det hör du. Det är jävla bot. Minus 60. Snyggt till. Vilket, det här var helt skrim alltså. Oj, helvete. Vad helvete. Spawn. Och en kommer upp min bakom dig.
bibbla. Han är här någonstans, valv. Oj. Åh, fan! Och kort. Short. Hill! Vad gör du? Oh my fucking god. Varför gör du så? Hur kan du vinna när han står på bort och kollar på dig? Du hoppar runt ur... Akta second nu då. En second. Bomb. Helvitt. Nej, det är så vackert Hild, alltså. Det var elitnivå på de peaksen. Han är stairs. Ja, han är låg. Eller är han inte? CT. Alltså fan. Varför? Två från långa, tanken. Yes. Jag vet det. Men det är 84. Oh my god! Det är så surt. Han är nära. Väldigt nära dig, Anka. Är det båda? Jag håller den. Jag sticker den. Anka! Oh, det där var en team effort, Anka. Ja, det så var det. Sjukt snyggt. Echo-frag. Va? Hitta inte på min snygga play. Jag tog någon så jävla off-guard. Han fick min mid-spray typ. Jag står inne i hörnet här. Alltså in och... Rotar runt eller? Nice plant. Jag smakar det då. Båda kommer se till. Standardplant. Jag vill med det här lilla hörnet här. Jag borde ta ut en rifle. Åh! Det är så jävla fint. Oh my god. Hey. Oh. Visp it. Där borta. Nej. Jag ska få. Nice alltså. Ja, det är bra lek. Det är så bra baitat. Han pickar nu. Bra lek. Är det någon här borta eller? B. Nej men alltså, minus 93. Ja, då är ju två jättelåga. Bra smoke. Shit! Nej! Oj. Sista tre uppe. Jättelåg. Såja! Vad? Fika då. Så gör han det. Oh. Hur?
Jag märkte inte att jag hade fått han förra gången. Jag har mycket granater. Ja, ah, den där var ändå så. Ah, den, nej, den siktade, den siktade. Nej, fan. Säg va? Snart tid. Kommer dö. Jag tänkte den skulle hamna på honom så, men okej. Det där är vad vi kallar en kontrollerad save-stans nu. Varför måste han ta sig så långt fram? Läkt! Sista mot short! Anka, Anka. Ta honom! Just det! Flashar, akta en liten. Sandbags. Alltså det är en toa. Eller midja nu. En på barrels, hild. Ja. Grim, går du lång eller? Ja, ja. Jag går lång med dig. Nice call. Olle. Stopp där. Oj, där ute. Nice, jag slipper hålla väggen. Olle, är det? Kört. Sista var uppe i bilen. Ja, nej. Vad? Jag är bäst av det. Nej. Nice. Så, vittigt. Nu kör ni. Han är inte där. På sig, på sig. Yes. Second, där. Orange, yes. Yes. Aslag. Det var bara någon eller något nere. Nej, nej. Ah, sorry. Nice! Jag ska inte säga så, jag ska inte säga så. Har vi tid? Det är klart vi har. Let's go! Let's go! Bats var gärna! Nick, alltså, helt fint! Ja. Nice. Oh, flickan alltså, flicka för mist! Bara liksom skjuter upp förverkerier och sen det där. Där har vi den. Oh my god! Nära. Så jävla nära. Fuck. Den lådan var ju livvakt. Hejdå.